Hej, jag heter Martin och jag är ultralöpare. För ett par dagar sedan gick jag i mål på Hallands Ultra Beach 100 miles. Och jag tänkte att ni skulle följa med lite på vad som hänt med min kropp efter loppet. Så häng med, ska jag berätta mer. Efter loppet var jag ganska illa däran. Framförallt fötterna har varit ett problem. Men de börjar läka ganska bra faktiskt, tycker jag. Jag har lite blåsor kvar. De flesta blåsorna har spruckit och det är lite skinnplott här och var på fötterna. Men ja, det börjar kännas bättre. Jag kan gå igen. Regelbundna fotbad är också värdefullt för att lösa upp och undvika att ytterligare förhårdande bildas. Jag har tips om att smörja fötterna med Betanten. En fet salva som förebygger torr och irriterad hud. Jag tänker att jag ska försöka smörja in den 2 gånger om dagen och hoppas att det gör att fötterna läker så fort som möjligt. Första dagen efter loppet var det väldigt svårt att gå och komma upp ur sängen och resa sig upp ur en stol och så. Benen var väldigt stela och fötterna värkte. Framförallt har det blivit en del sår kring tårna. Hallands Ultra Beach är ett väldigt blött lopp, det är mycket vad. Så det har gjort att jag fick blåsor som har spruckit och huden på tårna har spruckit en hel del. Fötterna är också ganska svullna. Så nu när jag är ute och går så har jag gjort så att jag lånar min sons skor. Som är 4 storlekar större än mina vanliga skor. För jag kan inte få på mig mina vanliga skor. De klämmer alldeles för mycket. Men det första som hände efter loppet, första natten, och det kan man väl vänta sig, det är att jag fick en del feber. Temperaturen gick upp till runt 38 grader, så det var ingen större fara med mig. Jag hade även på natten väldigt mörk urin. Och blev faktiskt på riktigt lite orolig för att jag hade råkat ut för abdominalys. Så jag var på väg att åka in till akuten. Men jag kom även på att jag hade slarvat lite med att dricka efter loppet. Men efter att ha druckit rejält med vätskeersättning och 2 liter vatten så fick jag mer normal färg på urinet igen. Så jag klarade mig undan med bara förskräckelsen den här gången. Men det är en viktig lärdom till nästa gång jag gör det här, att se till att planera även för efteråt. Och framförallt se till att ha vätska efteråt redo att kunna dricka mycket. Och då gärna även med salt och vätskeersättning till. Men förutom det, jag har faktiskt inte haft så farliga muskelvärkar. Tidigare när jag sprungit riktigt långt som 100 kilometer och så har jag fått en del skakningar i kroppen. Jag fick lite denna gången men inte alls så mycket, så de symptomen kom undan. Jag kunde faktiskt börja gå lite redan igår med hjälp av vandringsstavar och de stora skorna. Det är inte för att gå stavgång som jag använder stavarna, men de hjälper till att avlasta fötterna lite. Jag tror det är viktigt i återhämtningen att hålla sig rörlig i alla fall. Och inte stanna upp och bli stillasittande, för då är det farligt och lätt att bli väldigt stel i musklerna. Så även om jag inte kan springa och inte röra mig som vanligt, så försöka röra mig så mycket jag kan. Det är mitt mål. Och förhoppningen är väl att jag ska kunna börja springa någon gång i nästa vecka. Men det hänger på att fötterna behöver läka lite mer och tårna. Så jag försöker att även om jag har ont i fötterna ändå sätta i dem som vanligt och använda tårna till att skjuta ifrån. Det är väldigt lätt att bli stel. Och när fötterna är så här svullna så är de ju rätt stela. Men jag tror det är viktigt att röra på dem och till att använda dem om inte det gör ont på ett farligt sätt, och det gör det inte. Det är viktigt att skjuta in här också att jag är ingen expert. Det här var min första 100-milare. Jag har sprungit några ultra innan, så jag har lite erfarenhet av vad som funkar för mig. Men jag rekommenderar inte att kopiera vad jag gör. Och det viktigaste av allt, om du tror du behöver vård, se till att söka vård. Medan jag går här passar jag faktiskt på att lyssna på Pace on Earth podcast om hur man tar hand om sina fötter. För det är ett område som jag verkligen behöver lära mig mer om. Och just nu akut så behöver jag veta mer om hur jag tar hand om mina fötter efter loppet. Men inför framtiden ska jag även försöka bli bättre på hur jag ska ta hand om mina fötter innan loppet. Så där har jag lite att läsa på inför framtiden. Och jag vet att jag har många erfarna tittare, så att har ni några bra tips och tricks för hur man tar hand om fötter både före, efter och under lopp,
så lämna gärna en kommentar. Jag är väldigt intresserad av hur man ska göra och väldigt villig att testa nya bättre saker. Så hjälps vi åt att bli bättre tillsammans. Så nu har det gått en vecka ungefär sedan jag gick i mål. Och det är dags att börja springa lite försiktigt igen. Benen och kroppen och musklerna känns bra. Fötterna känns betydligt mindre ömma. Och svullnaden har gått ner till mesta delen. Lite större än vanligt kanske de är fortfarande, men absolut inte så som de var i början. Så nu går jag i mina vanliga löparskor igen. Jag ömsar mycket skinn under fotsulorna. Så det känns lite konstigt att springa på alldeles ny hud som kommit fram under blåsorna som blev och sprack under loppet. Ja, så delar av fötterna består av babymjuk hud och delar består av pansarhård hud. Men med det så är faran inte över på något sätt, utan jag kan inte börja springa som vanligt direkt. Utan jag får trappa upp som om jag börjat från 0 nästan. Jag kanske inte trappa upp riktigt så långsamt som man gör om man är otränad eller har varit sjuk. Men jag får ändå trappa upp lite lugnare och hitta tillbaka. Så jag räknar med 1 eller 2 veckor av lugna löppass, lite kortare pass. Kanske inga pass över milen nu, utan ta det lugnt och känna på kroppen. För muskler känner man ofta om man har problem med. Det gör ont och de ömmar. Senor och så kan vara lite värre. De gör inte så mycket ont förrän det verkligen är problem med dem. Så därför så kommer jag ta det lugnt med löpningen. Och jag kommer stretcha ut noga och känna att jag har den rörlighet jag behöver i kroppen. Innan jag sakta trappar upp till min vanliga löpmängd. Ska även trappa upp styrketräningen och så, men jag väntar lite till med det också. För den tycker jag är lite tuffare mot min kropp. Jag är inte lika van vid det som jag är vid löpningen. Känns väldigt, väldigt bra att vara ute i löpspåret igen. Jätteroligt. Det känns på det stora hela som att jag har ett bra löpsteg igen. Och jag känner inte att jag haltar någonting alls längre. Så det har varit en bra återgång och bra läkning. Känns också mentalt viktigt att komma tillbaka här nu och få börja springa igen. För det som jag har förstått är en av mina favoritträningsformer. Så därför är det väldigt kul att vara tillbaka igen i löpspåret. Men det blir väldigt, väldigt lugnt tempo. Och börjar jag få ont så kommer jag stanna och gå direkt. Jag försöker blanda lite underlag idag när jag springer för första gången här. Dels för att utmana mig lite på det här där det inte är helt platt. Men även för att blanda lite för kroppen inte ska få allt för mycket påfrestningar på samma ställe. Så det blir lite skogsstigar och lite asfalt och lite grus. Lite av varje helt enkelt. Efter 5,5 kilometer så känns kroppen fortfarande väldigt bra. Inga oväntade stelheter eller någonting faktiskt. Så att det känns väldigt lovande. Väldigt glad över att vara ute igen och väldigt roligt att kunna komma ut igen och springa så här snart. Jag var rädd att ha en längre period efteråt, men det vet man ju aldrig förrän efter man har sprungit loppet hur långt det ska vara. Jag var aldrig särskilt stel i benen. Ja, första natten naturligtvis och dagen efter väldigt stel, men aldrig någon riktig träningsvärk eller doms. Utan det var mest fötterna som har varit problemet. Jag tror att de största problemen av fötterna beror på att det är så blött på hubben. Sådär ja, 7,4 kilometer på 49 minuter, nästan 50 minuter. Det är ganska bra för att ha tagit det riktigt lugnt. Så nu ska jag stretcha ordentligt och känna hur kroppen känns. Och imorgon bitti blir det ny stretching och se hur kroppen känns då. Om lederna känns väldigt stela eller hur det känns. Och känns allting bra så blir det nog en kortare tur imorgon med. Yes, men det var första löpturen efter 100 miles. Det var bra. Nu har det gått 2 veckor sedan jag gick i mål på hubben. Och jag har tränat i 1 vecka. Och de träningen har gått bra. Jag har haft lugna och lite kortare pass. Men jag körde 1 mil igår. Och det gick alldeles utmärkt. Jag har skavsårsplåster under fötterna för att skydda den här nya känsliga huden som kommer fram. Där blåsorna har spruckit och huden har
luckrats upp och försvunnit lite efterhand. Så för att den ska få läka i lugn och ro så använder jag skavsårsplåster. Men det har funkat väldigt bra. Och jag känner inget vidare i fötterna just nu. Det gör inte ont alls. Jag har haft lite sendrag i ena smalbenet, framsidan av ena smalbenet. Men ingenting som inte har försvunnit med lite foam roller och en massageboll. Så sätt tycker jag att återhämtningen har börjat väldigt, väldigt bra. Så med det så tänker jag att jag ska återgå lite mer till min vanliga träningsrutin och börja med träningsblock. Och det här första blocket blir ju lite fokus på att få upp distansen igen, så lite sakta rampa upp. Men därmed ser jag inte faran som över, utan jag kommer vara väldigt lyhörd och dra ner igen om jag känner att jag får problem med kroppen eller om det är något som inte svarar som det ska. Och sen kommer det vara träningsblock fram till taperingen inför Kullamannen. En annan sak som jag tycker att det inte pratas så mycket om, det är det som ibland kallas för post-race blues. Ja, man kan bli lite ledsen efter ett lopp. Man kan känna sig lite nere och lite deprimerad. Det är inte heller så konstigt om man tänker efter. Det är naturligtvis så att man har tränat väldigt, väldigt mycket för någonting under ganska lång tid många gånger för de här loppen. Ett mål man har haft under väldigt lång tid som man helt plötsligt uppnått, och då kan det infinna sig en viss tomhet igen. Det är inte alls konstigt. Man har kanske inget nytt mål och så. Jag har inte upplevt det nu med hubben, men det är för att jag har haft 100% fokus på Kullamannen. Och jag väntar mig att uppleva det lite mer efter Kullamannen sen. Så det kan man vänta sig, och man kan ge sig själv lite tid att smälta vad som har hänt och vad man har gått igenom. Men det sagt så har jag fått en liten uppdatering på hur min kropp kändes efteråt. Och även vad man själv kan förvänta sig efter en sån här ansträngning. Och det gäller egentligen samma om det är 100 miles, 100 kilometer, 50 kilometer eller ja, egentligen en maraton också. Men som vanligt ska jag säga också att jag är ingen expert. Jag har sprungit en 100-milare. Jag har sprungit 100 kilometer en gång. Och jag har sprungit 50 kilometer några gånger. Så jag vet lite vad jag kan vänta mig. Men jag är ingen medicinsk expert, så jag vet inte vad man kan vänta sig. Och vid tvekan, sök vård. Ring 1177. Det finns jättebra sjukvårdsupplysning att få och hjälp att få och veta om man behöver åka in eller inte. Så se till att ta hjälp av dem. Lyssna på dem som vet. Och se till att läsa på och veta lite vad som kan hända med kroppen. Och lyssna inte på någon random dude på internet. Ja, har du gillat den här videon så tryck på gilla-knappen. Och vill du se mer om hur det är att springa 100 miles och hänga med mig på resan till Kullamannen 100 miles i november, så glöm inte prenumerera om du inte redan gör det. Jag är supertacksam till alla er som prenumererar. Och det är jätteroligt. Och ju fler vi kan bli, desto roligare är det. Desto mer videos kan jag göra helt enkelt. Att ni hänger med, det gör det 100 gånger roligare. Eller 340 gånger roligare idag, tror jag. Så med det sagt så ska jag ta och springa hem. Så ses vi nästa. Hej då!